morgon allihop och välkomna till Svensk Solenergiseminarium om energigemenskaper i Almedalen 2021. Vi kommer att börja med att lyssna till konsulten David Larsson som har gjort en genomgång av olika aktörers syn på begreppet energigemenskaper och vad Sverige skulle kunna göra av det. Därefter kommer en rad personer som är intresserade eller insatta i problemet att tala. Det är Anna Wolf på Power Circle, Mats Karlström på företaget Ferroamp, Dan-Erik Archer på företaget Checkwatt, och därefter har vi en debatt och där har vi bjudit in två politiker, nämligen Birger Lahti från Vänstern och Anna Jänke från Moderaterna. Vi kommer också få höra ett elnätsföretags syn tack vare Henrik Bergström som kommer in där strax före debatten. Ja, jag kommer inte säga så mycket mer, utan jag låter David Larsson på konsultföretaget Solisten berätta om energigemenskaper och först och redogöra för den genomgång du har gjort av olika aktörers idéer kring begreppet och kring begreppet kollektiv egenanvändning som är nära förknippat med det här. Men sen också dra dina egna då oberoende slutsatser eller idéer kring hur vi skulle kunna implementera det här. Varsågod David Larsson. Tack så mycket. Ser ni rätt skärm här? Jag blev lite osäker. Ni ser fulla skärmen. Bra. Ja. Då kör jag igång. Yes, David Larsson heter jag. Jag är konsult i det egna företaget Solisten. Jag tänkte bara kort nämna att vad jag gör till vardags. Jag ligger bland annat bakom den här rapporten Solel på stora tak som fick uppdrag av bland annat Svensk Solenergi och som också hjälpte till att få upp 255 kW-gränsen till 500 kW nu i dagarna. Och sen har jag också tagit fram nyligen en rapport om energigemenskaper på Gotland som Region Gotland har gjort en skrivelse till regeringen och försöka snabba upp det hela. Annars jobbar jag också väldigt mycket med byggnadsintegrerad solel. Men som Anna nämnde så har jag tidigare fått ett uppdrag från Power Circle och Svensk Solenergi att göra en sammanställning av remissvar på en rapport som Energimarknadsinspektionen har skrivit som bland annat behandlar energigemenskaper. Och en längre genomgång av den fanns med i inbjudan hit och sen finns det en inspelad variant också på den här länken som ni kan kika på om ni vill fördjupa er. Men det här med energigemenskaper är alltså någonting som EU har introducerat i sitt ren energipaket. Det har landat i direktiv som medlemsstaterna ska införa och Energimarknadsinspektionen har då fått i uppdrag att utreda hur behöver svensk lag ändras för att kunna implementera begreppet energigemenskaper. Och det har resulterat i en rapport som sedan har gått vidare till infrastrukturdepartementet och energiminister Anders Ygeman. Så just nu ligger frågan på hans bord. Och vi väntar med spänning på att se vad som kommer ut därifrån. Egentligen skulle, enligt direktivet, så skulle nya regler ha införts i 1 januari i år. Men det har ju inte hänt i Sverige utan man ligger efter där. Så därför så, som sagt, väntar vi med spänning. Och för drygt ett år, cirka ett år sedan var det väl som som jag sammanställde de här remissvaren då på rapporten. Och innan jag kommer in på remissvaren så tänkte jag bara börja med att lite kort försöka förklara vad energigemenskaper är för någonting. Det är ju, kanske man ska säga då, inte jätteentydigt definierat, men så som jag uppfattar det och som jag uppfattar att de flesta uppfattar det, så handlar det om att en grupp, alltså ett förfarande som gör att en grupp byggnader kan gå ihop och få samma förutsättningar som en stor byggnad. Och bland annat så kommer vi då in på det här begreppet kollektiv egenanvändning. Alltså om man har, i det högra fallet med en byggnad så har man ju då till exempel solceller på taket och ett batterilager i byggnaden och man kan använda den och dela energi hur man vill inom byggnaden. Alltså ett större företags olika avdelningar kan använda el och samköra det för att
använda så mycket solel internt som möjligt och för att jämna ut effekttoppar med hjälp av batteriet så bra som möjligt. Och i en energigemenskap så kan man ju då tänka sig, eller så känns det rimligt att det ska vara likadant då, att det ska vara samma förutsättningar till kollektiv egenanvändning. Och ett specialfall kan man säga av kollektiv egenanvändning är också då i ett flerbostadshus som dök upp där. Där har vi ju, trots att det är samma byggnad, så finns det i dagsläget ofta inte förutsättningar för att ha samma skattemässiga, till exempel då, förutsättningar för att egenanvända solel i lägenheter. Utan ofta det laddar ju om du sätter i den. Det bara är fastighetsägarens fastighetselen som solelen kan användas om. Någon annan som pratar här samtidigt, ja. Kan stänga av mikrofonerna om ni har kontroll över det. Någon administratör. Varför energigemenskaper? Ja, en anledning är ju då att få in mer lokal förnybar energi. Också att stärka konsumenternas position, att man ska kunna gå samman och bli starkare som enskild konsument. Men det finns också en poäng i att energigemenskaper skulle kunna göra systemnytta när man börjar samplanera sin energianvändning eller dela på ett batterilager och så. Att det skulle kunna göra att nätet kan användas mer effektivt. Och hur ska man då organisera den här energidelningen, eller vad krävs det för fysiskt för att dela på energi? Då kan man tänka sig i första fallet att en grupp fastigheter tar över det vanliga elnätet. Man gör en avgränsad del av det allmänna elnätet så att man får dela energi där. Ett icke-koncessionspliktigt nät, det finns sådana varianter redan idag, till exempel på campusområden. Man kan också tänka sig ett kompletterande lokalt nät så att man drar en extra slinga mellan byggnaderna som ska ingå i en energigemenskap för att dela på nätet medan elnätsägaren fortfarande äger det vanliga nätet och det fungerar som vanligt. Och så kan man också tänka sig en virtuell energidelning, kallar man det. Då blir det så att rent fysiskt så delar man energi i det vanliga nätet, precis som i det första fallet. Men man ska då samordna elmätare för att göra affärsuppgörelsen där. Fråga vem som ska betala vem för någonting. Och även då hur man ska hantera energiskatt och elnätstariffer och så vidare. Och slutligen så skulle man kunna tänka sig att det här med energigemenskaper är någonting på en övergripande nivå istället för en lokal nivå. Att man har ett virtuellt nät som inte är lokalt. Vilket är lite ett sidospår och kanske inte ger den här samma systemnytta. Men man skulle kunna ha ett sådant förfarande för att premiera förnybar energi generellt. Eller solenergi kan man ju tänka sig då. Men nu ska vi komma in. Det var en introduktion ganska snabbt för att ni ska få en bild av vad energigemenskaper är. Sen kommer vi in då på den här rapporten som är en ganska tjock rapport på 750 sidor där EI då har gått igenom 5 olika saker som ska implementeras och hur det ska implementeras i svensk lag, och en av dem är då energigemenskaper som behandlas i ett avsnitt. Och sen nämner man också kollektiv egenanvändning inom byggnad i ett annat avsnitt. Och synpunkter på den här rapporten, några axplock från remissvaren. Övervägande så är de allra flesta positiva till begreppet energigemenskaper. Och energikontoren lyfter fram att det här kan göra systemnytta. Ett annat företag, Lindborg Systems, är ännu mer tydlig och säger att det här är viktigt, för annars så det finns ett stort intresse för att dela energi, och får vi inte möjligheten att göra det med el så kommer det hända andra saker, att bygga vätgasledningar för att dela energi. Alltså en viss frustration över att det inte är möjligt idag att göra det här. Sen går meningarna isär. Svenska kraftnät tycker att det är bra att gemenskaper inte ska tillåtas egna nät, och medan fastighetsägarna vill kunna bygga och äga egna nät lokalt.
Slutligen så lyfter Energimyndigheten fram att man tycker att Energimarknadsinspektionens rapport saknar en ordentlig konsekvensanalys. Vad är det egentligen, vad kommer det här att leda till, de reglerna eller regeländringarna som EI föreslår? För i korthet, det som EI föreslår är att energigemenskaper, begreppet energigemenskaper ska likställas eller ska organiseras som en ekonomisk förening. Det var en liksom utgångspunkt. Hur ska det här organiseras juridiskt? Och då kommer man fram till att en ekonomisk förening är bästa formen. Och det håller remissinstanserna med om. Det verkar vettigt att det är en ekonomisk förening det ska vara organiserat som. På frågan, ska gemenskaper få äga egna elnät, kan man säga då att EI svarar nej. Det här med energigemenskaper ska utformas som ett virtuellt lokalt nät. Nätägaren ska fortfarande äga elnätet och man ska hantera det här med en samordning av elmätare. Det tycker de flesta remissinstanserna också verkar vettigt, men där finns det då som sagt fastighetsägarna vill kunna äga lokalt nät, till exempel en grupp av fler bostadshus tycker de man borde kunna ha ett gemensamt abonnemang för. Örebro kommun driver ett projekt där man vill bygga framtidens stadsdel som man tänker sig göra med ett kompletterande lokalt nät, och Solelkommissionen lyfter fram att man tycker man bör ha större virtuella nät så att man kan dela energiskattefritt eller liknande då. Så på större nivå. EI hävdar att det inte behövs några större lagändringar för att införa begreppet energigemenskaper. Och det kan man delvis ha rätt i, men eller det kan kom min tolkning in här, men remissinstanserna lyfter ändå fram att för att begreppet energigemenskaper ska bli verkningsfullt så krävs det definitivt lagändringar, och framförallt kring energiskatten. Om man gör sån här virtuell energidelning utan att se över hur energiskatten tas ut så blir den väldigt tandlös. Den kommer inte få den effekten på att gynna kollektiv egenanvändning. EI har också då tittat på kollektiv egenanvändning i byggnader och har ett förslag om att man ska tillåta en extra mätpunkt för att man faktiskt då ska kunna få samma skatteeffekt, alltså att den som äger ett flerbostadshus ska kunna skattemässigt hantera solelen som om den användes i lägenheterna, även om man inte då bygger om elsystemet för att det faktiskt ska användas direkt i lägenheterna, vilket är alternativet idag som är, ja, kostar en del, ger en del intäkter också på lägre elnätsavgifter, men i grunden kan man tycka är onödigt att man ska göra en sån åtgärd. Och här finns det lite synpunkter från remissvaren, bland annat från Skatteverket, som ser att det här förslaget har en del oklarheter. Bland annat vad som händer om lägenhetsinnehavarna själva sätter upp solceller på balkongen. Det scenariot finns inte med i det EI beskriver. Avslutningsvis då, som Anna sa, så har väl jag kikat på det här ju och har mina egna reflektioner kring den här frågan. Jag skulle vilja trycka på att energigemenskaper kan bidra med systemnytta, och det ser jag som det allra viktigaste egentligen, och jag tycker att lagstiftningen tydligt bör ta fasta på det, och just processen nu att få ordning på det här ganska snart är lite förvånande tycker jag, att det går lite långsamt, så jag som sagt ser med spänning fram emot vad som kommer från regeringen och departementet. Bland annat elbilsinfrastrukturen, att vi får in mycket elbilar nu gör att vi behöver få en bättre samordning mellan grannar, att inte alla laddar sina elbilar fullt samtidigt, och energigemenskaper skulle kunna vara ett sätt att hantera det smidigt. Jag tror att det här med kompletterande likströmsnät kan vara snabbaste vägen fram. Jag ser ingen anledning till att inte tillåta det, även om jag kan förstå de som tycker att det verkar smartare i grunden att köra med virtuella nät. Så jag tycker att de här virtuella näten
är nog det långsiktigt bästa för de, i de flesta fall. Men jag tycker att de här kompletterande näten också bör tillåtas. Och framförallt så blir det, tillåter man dem så faller allting annat ut väldigt naturligt. Ska man köra virtuella nät så krävs det ganska mycket skattemässigt och för att undvika byråkrati, för att de här virtuella näten ska funka lika bra som de här kompletterande hade gjort. Och slutligen så ser jag det här med energigemenskaper som en viktig fråga. Så det är en slags vägval för solceller. Jag säger inte att stora parker inte ska byggas, men jag tycker det är synd att inte i första hand utnyttja befintliga takytor. Och det är lite intressant när HSB, som ju har ägare av väldigt mycket fler bostadshus, väljer att bygga Sveriges största solcellspark. Det är ett tecken på att regelverken skattemässigt är betydligt sämre för fler bostadshus än för villor. Och jag tycker det är olyckligt att energigemenskaper är en öppning för att rätta till det. Tack. Då lämnar jag vidare till Anna och nästa talare. Det var ord och inga visor om HSB. Det finns ju HSB-föreningar som har solceller på tak också, ska vi tillägga. Men ja, det var intressant. Jag förstår det som att du egentligen för de här kompletterande likströmsnäten, men också för virtuella energigemenskaper. Ja, jag tycker att det är bra att virtuella nät är en grund. Liksom. Men jag ser ingen anledning att inte tillåta de här kompletterande näten. Anna Wolf på Power Circle. Det ser ut som du har en härlig semester där vid havet. Segling kanske. Ni svarade på den här remissen. Ja. Berätta lite. Ni kan väl berätta först vilka Power Circle är. Jag brukar kalla er för framtidens branschorganisation, men... Ja, men precis. Det är väl ungefär vad vi brukar kalla oss själva. Då. Vi är en intresseorganisation som samlar en stor del av elbranschen, energibranschen, för att jobba just med framtidsfrågor. Så att vi jobbar med frågor som rör smarta elnät, integration av elbilar i systemet, elektrifiering är väl egentligen vår huvudsyfte då, men att det görs på ett smart sätt, inte bara liksom ökad elanvändning utan elektrifiering som energieffektivisering och klimatåtgärd kan man väl säga. Så att, ja, vi jobbar med många olika typer av frågor. Och vi har bland annat, som du säger, och tittat lite på det här med energigemenskapen i det här remissvaret som vi gjorde och som David ju hjälpte oss att sammanställa lite vad andra i branschen tycker, så att vi kanske, jag känner nu kommer bli lite repetition nästan av vad David sa, för vi är väl kanske lite färgade av den rapporten också som vi fick beställt. Och jag ska säga så här att vi har inte tagit fram någon jättetydlig ståndpunkt i alla de här detaljfrågorna, utan vi har ju valt att lyfta en del saker som vi liksom tycker att man bör tänka på och som vi tror är viktiga som plus och minus för energigemenskapen. Nu har ju du redan sagt om David, men jag tycker det kanske ändå tål att upprepas lite grann då, att vi tycker att det som är viktigt med det här och som gör att det kan bli väldigt positivt med energigemenskapen, det är ju väldigt mycket det här möjligheten att kunna få systemnytta helt enkelt, att gemensamt gå ihop och skapa elnätsnytta genom att kanske jobba med att använda flexibilitet internt för att kunna maximera sin egen användning av egenproducerad solel och kanske annan typer av el också. Det är ju inte bara solel där det handlar om faktiskt, det kan ju vara andra energislag också inblandade. Men också att det skapar ett intresse för elanvändningen och energisystemet lokalt som gör att människor kanske också ökar sin acceptans mot till exempel använda flexibilitet och annat. Jag kan bara som en rolig parallell säga det att här där jag befinner mig i skärgården, här, alltså, om folk blir, någon säger till folk att de ska dammsuga på en viss tid och så vidare hemma, så blir det ramaskri, men här har folk inget som helst problem att köra kylskåpet när motorn går eller när solen skiner och så vidare på sina båtar. Det är ju som en självklarhet, för då är man ju på något vis ägare av sitt eget lilla elsystem och då blir det naturligt att man gör det bästa av det på något sätt. Men med det sagt så finns det ju några saker man bör tänka på just då. Och det första är ju det här med systemnyttan och se till att man också får incitament för att man ska göra systemnytta, att man kan få någon typ av
rabatt kanske på energiskatten eller nätavgiften, lite beroende på vilken typ av systemnytta man gör och vem som drar nytta av det. Idag är ju det här inte möjligt överhuvudtaget, och det bör ju bli. Och sen finns det naturligtvis en annan extrem, om man skulle ha såna här virtuella nät över hela landet. Alltså då utnyttjar man fortfarande elnätet, och då behöver man ju också betala för det. Det kan ju inte heller bli liksom att bara för att man har egen solel på taket så behöver man inte betala för att man belastar elnätet. Så att ja, det får ju, man får ju hitta en lösning där, och den har inte vi riktigt hittat än, kan man väl säga. Vi tror ju också på att såna här virtuella lokala nät kan vara intressanta, men att man måste se till att det blir en rimlig geografisk avgränsning, att det inte blir liksom, ja, men inom en radie av 5 kilometer, utan att det blir liksom under samma nätstation i så fall, så man faktiskt verkligen får chansen att göra den här nätnyttan lokalt. Vi tror ju som David också kanske att det kan finnas en poäng med att såna här energigemenskaper kan få äga egna likströmsnät. I vissa fall då, för att det finns en del effektiviseringsvinster att hämta där. Det tror jag att säkert att Mats kommer säga mer om, så det ska inte jag gå in på så noggrant och ta upp tid. Men däremot så tror vi inte att de ska få äga växelströmsnät. Både för att man inte ska liksom bygga parallella elnät, men också för att det finns ju ett visst ansvar som elnätsbolagen har gentemot kunderna, som kunderna kanske kommer stå ganska oskyddade utan om de inte är kopplade till en elnätsleverantör och liksom, någon som verkligen kan drifta ett elnät på ett bra sätt, ett växelströmsnät. Så att där tror vi ändå att det finns en viktig skillnad mellan växelströmsnät och likströmsnät. Jag tror att jag kanske stannar där och ser om jag har fler poänger, kan jag spara dem till debatten sen, men se till att alla hinner få med sina. Stort tack, Anna. Vi noterar alla att solen ser ut att skina, men att du verkar inte ha så mycket vind. Nej, precis. Det gäller att planera var man sitter nu, på utomhuskontoret. Härligt. Ja, men, hoppas att du hänger kvar under resten av det här webbinariet och är med på debatten efteråt. Men nu ska vi låta just den här smart systembyggaren Ferroamp komma till tals. För Mats Karlström, det här är ju er stora möjlighet, eller hur? Om vi får bygga såna här likströmsnät. Vill du berätta lite om vad ni har för system som skulle kunna användas av den här typen av energigemenskaper? Ja, jag tycker det är viktigt att man inser att det inte är antingen eller här, utan väldigt mycket både och. Vi är precis som David sa, så vi behöver ha möjlighet att göra många, många olika lösningar. Det ska göras säkert, det ska göras effektivt. Men framförallt tycker man att rådigheten över sin egen lösning borde få finnas där som ett alternativ. Och det är lite grann där vi har tagit höjd för vår teknik. Vi började med en apparat som skötte den lokala nätanslutningen för villor som ville sänka sina nätanslutningar och ändå kunna ladda sina elbilar så effektivt som möjligt. Och redan den nivån utav utrustning tog då höjd för nätnyttan. Vårt fokus blev då att göra teknik som både kombinerar nätnytta med fastighetens egen lokala nytta. Att kunna då ha ett system som handhar många olika funktioner och få lite grann av en stor drift lokalt där man kombinerar solel med energilagring och effektstyrning så att man kan sänka sina nätanslutningar. En och samma apparat. Det är självklart att det bygger en bättre förutsättning för att kunna både styra men också bättre ekonomi långsiktigt när vi ser stora förändringar i tariffer och behov i elnätet framöver. Så vårt system bygger i stor del på vår egen utvecklade hårdvara och givetvis mjukvara. Vi har små kraftelektronikenheter som gör att vi kan ersätta den traditionella växelriktaren. Vi gör alltså om solens energi till användbar energi i fastigheten. Men vi styr också energilager i en och samma apparat. Och det gör att vi kan koppla ihop solel och användningen av energilager på ett smart sätt. Energilager handlar inte bara om solel, ska vi veta, utan det är en batteri, en investering man har för hela året. Och den största ekonomiska nyttan utav att ha ett batteri, det är faktiskt att kontrollera
elnätsanslutningen för de flesta fastigheter. I en framtid så tror vi också att även om man idag kanske inte har en direkt brottas med sin nätanslutning, så i en framtid så kan dessa batterier då tillsammans hjälpa elnätet. Så om vi tittar då på det här lilla energilanet, det här smarta systemet lokalt, när vi kopplar ihop det till många fastigheter, då får vi samma stordrift men i flera fastigheter. Det kan vara lokalt i ett grannskap eller i ett nybyggnadsområde, där vi då antingen med virtuella mätare, alltså där vi jobbar bara bakom mätaren i varje fastighet, eller tillsammans i ett sammankopplat nät, delar på all solel så till så att vi egenanvänder den så effektivt som möjligt i den här anläggningen. Man kan också ha ett gemensamt energilager istället för att varje byggnad bygger och köper sitt eget energilager. Vi ser också till så att den här elanvändningen som vi då skördar själv och vår belastning på elnätet inte drabbar elnätet så hårt genom att vi styr även elbilsladdning. Idag styr vi laddboxar. I en framtid kommer vi att kunna ladda med bra effekt, hög effekt om man vill, när solen skiner. För då har vi både elnätet, batteriet och solcellerna som kan bidra med energin under de korta stunder då effektuttaget är som högst ifrån elbilsladdningen. Så om man tittar på det här systemet så är det ett energilag, ett lokalt litet local area network, ett kompletterande nät som gör att vi ökar kontrollen, som sen kopplar upp till våran mjukvara som ligger i portalen. Och det gör att fastighetsnyttan, som är de här första punkterna, kan kombineras med en elnätnytta. Så att om vi i fastigheterna tar kontroll och skyddar nätanslutningen, lite grann som vi har gjort under hela covid, då vi tar ansvar och skyddar IVA, så kan vi många, många fastigheter vara ett bidrag, ett dynamiskt och effektivt och ett snabbt bidrag till att kontrollera de här energiflödena. Elnätet kan få en extra resurs om vi inte bara säger nej, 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 utan ja visst, välkommen kära fastighetsägare, var med och investera i framtidens elnät. Stort tack Mats Karlström på Ferroamp, som alltså visar på möjligheterna och ny svensk innovativ teknik just för att stämma i bäcken och få redan fastighetsägaren själv att hantera elflödet och hur nätet belastas. Då skulle jag vilja höra Dan-Erik Archer, som är på ett annat innovativt svenskt teknikföretag, Checkwatt, som jobbar med smarta energitjänster i elnätet. Tack så mycket. Jag hoppas jag hörs. Du hörs. Tack. Vi i Checkwatt är väldigt intresserade av utvecklingen av konceptet kollektiv egenanvändning framförallt, och i samband med begreppet energigemenskap. För det kommer ge möjlighet att nyttja resurserna i elsystemet effektivare om det implementeras rätt, tror vi. Men ja, jag vill framhålla skillnaden då mellan att det är två olika begrepp. Kollektiv egenanvändning är en sak och energigemenskap är en annan sak. Och där är det är inte nödvändigt att man implementerar det ihop så som vi har läst direktivet då. Man kan ha en automatisk eller obligatorisk mekanism för kollektiv egenanvändning. Helt utan energigemenskaper skulle nog vara möjligt. Och det illustrerar hur det är tänkt att fungera när man skrev, alltså som man tänker när man skrev direktivet, tror vi då. Att kollektiv egenanvändning, om det till exempel är konsumtion av produktion inom samma lokala område, alltså under en sån här nätstation, under samma avräkningsperiod. Och det är ju en timme idag vår avräkningsperiod, men om ett par år är det 15 minuter. Så lokalt och under samma tidsperiod, så att man balanserar konsumtion och produktion. Och det är ju en väldigt bra sak för
för att få ett effektivare utnyttjande av nätet framför allt. Så generellt en väldigt bra sak. Sedan i kombination med energigemenskap kan det här ge en investeringsvilja kan skapas. För att ja, det är bra att inte ge bort saker gratis till exempel. För att om det sker ihop med det här begreppet energigemenskap, då får fastighetsägare i ett område får en anledning att gå ihop och organisera sig och investera i antingen solceller eller batterilager lokalt för att öka den här kollektiva egenanvändningen. Så det kan vara en bra grej att det inte är per automatik eller obligatoriskt utan att det är frivilligt i en gemenskap. Så det är något jag skulle vilja belysa i den här debatten eller webbinariet här idag. Tack Dan Erik. Jag tror också att EU har skrivit väldigt tydligt att det ska vara frivilligt, energigemenskaperna. Ja, det kan vara så. Ja. Sedan skulle jag vilja belysa också att vi redan idag i Sverige har överetablering av solel på vissa platser, vissa ganska få platser, men det förekommer. Det är ju en effekt av att man gärna, om en person i ett bostadsområde köper solcellsanläggning så gör gärna grannarna det också. Så det kan bli liksom kluster av väldigt mycket solcellsanläggningar. Och då kan de högsta strömstyrkorna i nätet uppstå i produktionsriktningen på årsbasis. De högsta strömmarna under ett år kan redan vara i motsatt riktning i elnätet, alltså inmatningsriktningen. Och då ökar ju förlusterna i elnätet på grund av solel istället för att minska som vi vill att de ska göra. Så att, och idag finns det inget styrmedel för att reglera vart man bygger solcellsanläggningar inom samma lokalnät. Så det här är den första och kanske den enda möjliga styrmedlet för att lokalisera solcellsanläggningarna smart på väldigt lokal basis. Tack Dan-Erik Archer på smarta energitjänstföretaget Checkwatt. Jag förstår att du tycker att här har vi en möjlighet till att ge incitament för bättre lokalisering av solel i de svenska elnäten om vi implementerar de energigemenskaperna på ett smart sätt. Då vill jag höra ett elnätsföretag och då väljer jag ett av de tre största i landet, Ellevio. Och vi har då Henrik Bergström med oss därifrån. Hej Henrik! Har du hört Anna tala? Yes Anna, jag har hört hela bunten. Jättespännande och tack för att jag får vara med här idag. Ellevio, vi har ju nätet i Stockholm och Mellansverige och även på västkusten. Vi ser att det har hänt extremt mycket med elsystemet och energisystemet de senaste åren, så vi behöver nya lösningar, nya verktyg för att hantera nya utmaningar. Det här med energigemenskaper, det är ju en lagstiftning som kom till på grund av att det fanns sådana här företeelser och konstellationer på kontinenten och de har valt att anpassa EU-lagstiftningen utifrån den här situationen och då skapar det en möjlighet även för länder som inte har det, som Sverige exempelvis. Vi är redan idag engagerade i ett projekt där både Örebro Fastigheter och Hammarby Sjöstad är faktiskt delaktiga i ett finansierat program från Energimyndigheten att se över det här med lokala energigemenskaper där det finns ett antal olika partners som har ett antal med här idag tror jag. Där man tittar just på hur kan en energigemenskap skapa kraftsystemnytta och det är våran ingång i det här att hur kan en sån här större sammanslutning skapar nytta för elnätet där vi har exempelvis kapacitetsbrist eller man behöver ett mer effektivt nyttjande och öka nätnyttan. Genom att titta på om det finns möjlighet att styra elanvändningen, om det finns lager som elbilar eller värmelager där man skulle kunna konvertera el till värmelager. Solceller etc. Så där ser vi en jättestor möjlighet till. Men jag delar mycket av det Anna och er övriga sa. Det finns vissa förutsättningar som vi ser är viktiga för att det ska
bli intressant. Jag menar, det första är att vi tror att om man ska se någon slags lönsamhet i att vilja gå in och investera i det som krävs för en energigemenskap, så måste vi se över energiskatten så att man kan lösa att det blir en effektiv elanvändning och elproduktion inom ramen för de här energigemenskaperna. Och i så fall måste också själva avräkningen för elsystemet läggas på samma punkt som där energiskatten ligger. Där är ju självklart en politisk fråga då, och man kan ju se över om man ska, om man skapar förmånligare energiskattelösningar, då kan man ju neutralisera andra subventioner. Det är ju ett exempel för att då i så fall snabbare få en sån här lösning på plats. Vi ser också att virtuella elnät är att föredra. Det är inte, vi ser att det finns flera, dels har ni nämnt det, de här ska vara frivilliga. Då är det enklare att knyta en ekonomisk förening till ett virtuellt nät, att kliva i och ur en sån lösning. Det är enklare att lägga elsäkerhetsansvaret på elnätsbolaget, att inte skapa nya elsäkerhetsansvarsfördelningar på massa små öar. Och det finns alltid risker när nya nät byggs upp, och då parallellt när de ska exempelvis förnyas, då brukar intresset vara svalare bland föreningar att äga dem när det blir då mer kapitalintensivt exempelvis. Och sen ser vi att det här med elnätsavgifterna och koncessionsreglerna, det är en väldigt svår fråga om man ska se över dem för att skapa förmånligare för energigemenskaper. Vi har ju idag en ordning med koncessionsregler och elnätsavgifter, att vi gemensamt ska dela på den ekonomiska bördan från elnätet. Och om man då ska luckra upp det här för de som... Jag tror att det bara finns vissa delar av Sverige som skulle kunna skapa sådana energigemenskaper. Där det kanske är bra sollägen eller kanske är tätbebyggda områden där det är lönsamt. Så då skapar man små gräddfilar. Och då får övriga nätkunder att bära kostnaderna för nätet som de energigemenskaperna inte bär då. Så det är vår syn, och vi tycker också en annan sak som har tagits upp flera gånger. Man måste ha en tydlig geografisk begränsning för de här energigemenskaperna. Om man börjar se Sverige som en geografisk energigemenskap, då kommer det bli svårt att återinvestera och upprätthålla systemet så som den ordningen ser ut idag. Så vi tror att, så som Anna Power Circle sa, mot en nätstationsnivå, det är väl en indikativ nivå som vi tror rimlig. Nu några snabba perspektiv. Stort tack Henrik, jag förstår det som att du tycker att det är incitament för att använda energigemenskaper och därmed placera solkraften rätt. De incitamenten ska inte ges med elnätsavgiften utan med energiskatten. Förstod du det rätt då? Ja, och då ska vi släppa in alla ni som har talat i debatten här. Och jag välkomnar också Anna Jänke från Moderaterna i Region Skåne och Birger Lahti, energipolitisk talesperson för Vänsterpartiet. Jag kan börja med er politiker, men allihopa välkomna och säg vad ni tycker och tänker. Vad säger ni om det ni har lyssnat på? Om vi börjar med Birger, har ni i Vänsterpartiet någon typ av idé om hur de här frågorna som har tagits upp här, ska energigemenskapen vara virtuell? Ska den få äga elnät? Ska den vara geografiskt begränsad? Har ni några tankar redan på så detaljerad nivå? Tack till alla som har haft presentationen, jätteintressant. Nej, vi har inte hunnit komma in på sådana här detaljnivåer som presenteras här idag. Men helt klart är det är intressant. Men det är ju så mycket som har hänt nu på kort tid. Man inser hur mycket det kommer att behövas ny produktion. Man pratar om stora investeringar i norra Sverige. Vi behöver bara bygga ut det. Det här har kommit under radarn så att säga. Men det här är intressant, absolut. Och det här är ju något som blir intressant och det här väcker intresset för, och vi har ju, det vi har kämpat i Vänsterpartiet med länge, det är att de som inte äger sin bostad ska också kunna vara med i gemenskap och att kunna producera sin egen el, och det har vi ju haft länge på tapeten, och det här
bygger på något som kommer bara närmare. Men jätteintressant, men nej, vi har inte kommit in i alla detaljer än. Men, och sen vad gäller nätägare, jag har ju varit kritisk till alla nätägare oavsett vad de heter, så att jag tycker att de har varit sena på bollen att investera, de har varit bra på att plocka hem vinsterna, och alla de här pensionärerna som ringer mig, de säger alltid att det hjälper inte hur mycket jag sparar på elen, de höjer nätavgifterna strömt, så alla pengar går ju upp ändå. Så det har jag varit kritisk till länge, så bara det skulle bli bättre. Men jag är lite grann på det som Henrik också från Elevio beskriver, att det får ju inte leda till att det här drabbar sen i andra änden de som inte har kunnat investera, att de måste dela på den bördan. Så jag delar lite grann faktiskt den bilden också. Stanna där. Tack Anna. Anna Jänke på Moderaterna i Region Skåne. Ni har mycket solceller i Skåne nu. Det går snabbt undan. Det installeras i full fart. Ska du använda din tid till att klaga på de höga elnätsavgifterna också nu? Vi har Elevio med oss. Eller har du någonting att säga mer om elnätsavgifterna? Jag tänker så här, de flesta vet väl vad jag tycker i de här frågorna. Det är klart att jag tycker man ska se över energiskatten och alla de delarna också. Men däremot så tycker jag det är viktigt att skicka med nu på den här korta tiden jag har kvar, att vi håller ju på att elektrifiera hela samhället med hög fart. Och där måste vi också hänga med. Därför tycker jag det är synd att vi inte kommit längre i den här utredningen. För den första 2021 skulle det här vara implementerat, och vi måste tillsammans på alla sätt kunna trycka på för att vi ska kunna producera mer lokal el. Och jag tycker det här med elgemenskap verkar vara väldigt sunt och positivt. Jag tror att vi måste faktiskt ha ett väldigt enkelt regelverk kring detta. Blir det för krångligt så kommer inte människor att vilja vilja investera i det. Och det är ju någonting som jag tror man från regeringens nivå måste se till att det blir lätt och enkelt och tydligt hur man ska kunna bilda sådana här energigemenskaper. Det ska vara lätt att göra rätt, alltså lätt att placera. Absolut. Och därför vill jag bara också skicka med att ibland så övertolkar vi EU-direktivet så att vi gör det krångligare än det borde vara. Och det tror jag att vi måste hålla oss borta från om det här ska bli genom en större effekt. Och Birger, du håller med, va? Att vi har möjligheter med energigemenskap. Men du var lite inne på det här med andelsägande av solparker och att även den som inte har tak ska kunna vara med i energiomställningen och producera el. Men du ser även det här som en möjlighet, eller hur, med energigemenskaper? Absolut. Och det är ju precis som man också beskriver, att ofta så är vi rädda gäller EU-regler, vi övertolkar dem alltid till vår egen nackdel, och det måste vi komma ifrån. Och det här är absolut intressant. Och jag ser bara, och sen är det skattereglerna som är de stora som jag tror kommer att lösa många av de här problem som kommer att uppstå. Och sen att frivilligheten, den måste vara med, så att det bygger på frivilligheten som vi ansluter sin gemenskap. Det är ju lite tråkigt, vi la ju det allra roligaste seminariet först på morgonen, så det är många som inte var med precis i början men som har liksom ramlat in under de här 45 minuterna vi har hållit på. I Zoom-rummet har vi 71 personer och jag är så himla nyfiken, så jag tänker vi kan väl Ulrika som hjälper mig, kan inte du kasta iväg den här enkäten så att de som vill kan svara, för där ställer vi just de här frågorna. Ska man få äga elnät i en energigemenskap? Ska vi reglera med skatten eller med elnätsavgiften så att folk går med en sån och så vidare? Och medan Ulrika gör det, för att vi inte ska dra ut så mycket på tiden, så får jag höra, är det någon av talarna som har frågor till Birger, Vänsterpartiet, eller till Moderaterna, Anna Jänke? Frågor? Jag tycker, bara kommentar då, så tycker jag det var positivt att höra att det finns en positiv inställning här. Och jag kanske vill förtydliga också bara, alltså, som jag ser så håller jag med. Ja, alla skulle jag vilja säga, och även Elevio, så att säga att det jag tycker är viktigt att det här inte, alltså det handlar om att vi ska göra samhällsnytta, vi ska sänka samhällskostnaderna, och då ska det är där vi tar liksom kakan ifrån, inte ifrån att vissa ska göra en gräddfil så att säga, utan vi ska ju bygga ett system som gör systemnytta så att vi spara pengar någonstans. Och sen ska vi fördela de pengarna. Jag upplevde att det var en väldig samsyn kring det. Att om vi ska implementera det här EU-konceptet. Energigemenskapen med kollektiv egenanvändning. Så ska det göras på ett smart sätt. Så att vi gör samhällsnytta eller elnätsnytta. Mm. Vad säger Henrik Bergström om det? Ja, det är jättepositivt. Vi har ju
jag har ju redan börjat testa det här i viss mån med, tillsammans med Vattenfall och Svenska Kraftnät, där vi har en flexmarknad i Stockholm där vi uppmuntrar just fastighetsägare att delge en flexibel elanvändning. Och ju större effekt man kan styra och erbjuda på den här marknaden, desto intressantare blir det för oss. Och då finns det ju även ett ekonomiskt incitament. Det finns även ett incitament via en flexmarknad och inte bara energiskattedelen. Så där tror jag att det här behovet kommer öka, och det här kommer bli en viktigare fråga hur länge framtiden vi kommer. Det är bara att titta på vad som händer i Göteborg nu. Där har man ju också ett problem med kapacitetsbrist när man tittar på flexmarknadslösningar, och där energigemenskaper kan vara en del av lösningen. Jättetack, Henrik. Jag tycker så här, jag tar mig frihet att dra över en minut, för det är så spännande att se. Jag ser hur den här enkäten rullar på här och vi får svar. Så jag vill bara fråga Anna Jänke, Moderaterna, och Birger Lahti, Vänsterpartiet. Tycker ni att man bara ska tillåta förnybar el i de här lokala energigemenskaperna? Jag börjar. Ja, du börjar. Ja, alltså jag är inte till insatt i det, men rent spontant så skulle jag ju helst se förnybar energi i de här källorna, absolut. Jag tror att det är en del av framtiden, och vi får ju börja liksom fasa ut andra. Och då behöver vi verkligen komma till skott med sådana här nya saker för att få det på vår plats. Och därför tycker jag det är viktigt att vi faktiskt får fram ett regelverk kring detta som inte är krångligt. Ja, och där återigen fick vi höra att Anna är frustrerad på att det här drar ut på tiden, och jag vet att de på infrastrukturdepartementet jobbar med frågan. De är nog själva frustrerade över att det drar ut på tiden. Birger Lahti, vad säger du om det här? Ska det bara få vara förnybar elproduktion i energigemenskaperna? Så absolut, det vore fel av mig att svara på något annat, eftersom vi driver den så hårt att 100% förnybart. Och nej, jag tycker det är en naturlig del, och det glädjer mig att jag har en moderat med som säger samma sak. För på riksplanet så får jag en annan bild av vad man vill driva på för frågor, så det glädjer mig. Och det varför jag svarar på enkäten själv, att annan form av bioenergi, eftersom det finns ju orter där man kan absolut ha en bioeldad kraftvärme, eller i alla fall fjärrvärmeanläggning, som skulle kunna bidra med en mindre konsumtion. Om man hade andra skatteregler så skulle det mycket väl kunna fungera så. Därför svarar jag på den. Tack. Jag skulle bara vilja komplettera här. Jag tycker jag tog fasta på det någon annan talare sa innan, att man behöver ha alla olika energislag. Så man ska inte utesluta det andra. Jag tror att om man kan använda allting så kommer vi också ha ett mer hållbart och mer robust elsystem i Sverige. Härligt, det vill vi alla ha, med mer solel också ska jag tillägga, som är förnybar, och det finns mycket sol i Sverige idag så här på sommaren, och därmed så avslutar vi vårt första webbinarium. Jättetack David Larsson för en snabb genomgång av de olika remissvaren kring energigemenskaper. De finns på Svensk Solenergis hemsida också, hela din rapport. Tack Anna Wolf som var på semester, där vi konstaterade att solen lyste men det fanns ingen vind. Mats Karlström på företaget Ferroamp, som bland annat ger möjlighet och tack vare smarta lösningar att dela el över likströmsnät. Tack Dan-Erik Archer på mjukvaruföretaget, smart energitjänstföretaget Checkwatt. Stort tack till Birger Lahti, Vänsterpartiet, Henrik Bergström på Ellevio, elnätsägare, och Anna Jänke, Moderaterna i Skåne. Stort tack, hela landet var representerat idag.